Då är det dags för bidrag nummer 2. Alla flickor med Linda Bengtzing. Linda har gått den långa vägen via Andra chansen för att vara med oss här ikväll. Och vissa låtar tar ett par lyssningar innan de fastnar. Och Lindas låt Alla flickor hör väl till dem? Det kan ju vara för att alla pojkar inte är så snabbtänkta utan lite dumma i huvudet. Men tids nog så börjar också de rösta och säkra henne en plats i finalen. Melodi nummer 2. Alla flickor. Text och musik, Niklas Edberger, Johan Fransson, Tim Larsson och Tobias Lundgren. Bengtzing. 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 Okej, Lina. Du kommer alltså till final via den här sista chansen, stämmer det? Linda heter jag. Och så var det Andra chansen. Okej, förlåt. Jag visste inte att det fanns fler chanser. Nej, men det är inte så lätt att hålla ordning på allt det där. Det är rörigt. Ja, jo, det är ju det. Vänta, fröken, jag har en fråga. När kommer i så fall tredje chansen? Eller ska vi plocka tillbaka den här hemliga juryn de hade förut? Eller, vänta fröken, kan vi inte göra så här att vi folk får ringa ett tredje nummer som kostar 19,90 och där pengarna går raka vägen in på radionämndens konto? Ja, fast... Vänta, vi gör så här. Vi har en fjärde chans direkt efter det här programmet för de som det inte gick så himla bra för. Men jag menar inte riktigt så. Nej, du gjorde inte det. Och nu är tyvärr intervjutiden slut. Jag är ledsen. Mina damer och herrar, gör er klara för Lina Bengtzing. Mina damer och herrar, Linda Bengtzing! Alla flickor utom jag. Slicka tår och han tar varje chans han får. Men jag vet att han har en hemlighet som ingen vet. Han står här utanför min dörr. Han tror att allting kan bli som förr. Men jag vet att han har en hemlighet som ingen vet. Och en kvinnokar som utger sig att han så att säga.